försöker med rum. Exakt! Nej, okej, skitsamma. Nej, men jag måste ju... precis, det är sant. Okej, kör. Thank you.
precis. Jag spelar båda två här. Thank you.
Den här har vi Olav, eller hur? Ja. Vilken är det här? Det är den vi gjorde igår. Vilken var det här då? Jaha, vi ser där den vi gjorde igår. Till den första, vilken ska vi lyssna på första? I love.
hard. Det sitter så jävla smäckigt. Every time I see your face, there's a cloud hanging over you. Such a beautiful way. There's a portrait to your solitude. Då blir den vibiga. Det blir lite som att man inte kommer ihåg. Jag tror att man, jag tror att man, det är mycket jobb alltså. Jag tror att man kan bara
Alltså ändra någonting litet som man ska göra. Yeah, I'm an addict. Can't help myself. Jonas skickar detta. Love too much, I probably need some help. You see the trouble is I try to change. My heart is screaming out too loud. Keeps drowning out my brain. No, I won't cry for you. Cause we both know you don't deserve my tears. Won't live or die for you. Cause this is where I disarm you right here. So I'ma hit you where it hurts and that's your ego. You have to pray you make it out alive. Say fuck you and forget you just like CeeLo. And turn your heart to trash like you did mine. I'm gonna disarm you. If it's the last I do.
alltså, när jag så skrev det ju. Den där delen är asbra faktiskt. När jag så skrev det så lät det ju så här. Det är skitklart. Det är skitklubbigt så att det var jävla med vänner. We'll be right back.
Innan som pickup. Okej. En tagning till med pickup. All the girls like all the all the girls like all the girls would like oh my god. All the dogs. And everybody goes hey now. And everybody goes hey now. Vi har någon melodi på den. Ja, men prova utan melodi. Everybody goes hey now. What do you mean? You think you're better than me, a fire. Why do you think I am just a little bit of fire? Okay. Fire! Den sån, en sån jävla. Fire! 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 Oh, vänta, en till. Ja, nu är det ju skriket innan. Men... Everybody goes here now. Everybody goes one, two. Everybody goes. Ja, ah, kör. Okej, nu är det nog skrik innan dock. Men... Ja, men det är lugnt. Okej, cool. Förlåt, en gång till. Oj, vänta, förlåt. Kan jag få metronomen bara? Det var en dålig, ja, absolut. Everybody goes here now, what do you see? Y'all think you're better than me. Vänta, oj. Aha, det är inte rätt den tempo på... i... Nej, det gör inte, tack. Det är det som... Och den ligger inte rätt, vänta, jaha. Förlåt. Just det här, bro. Everybody goes in now, what do you see? You think you're... Det här går. Nej, vänta. Nej, nästan. Sans. Ah, ligger en fel här. Den spelar ju in varje gång. Ja, han bara, ja. Nej, vad skämtar du? Bort. Jaha, det är liksom psykopen. Ja, så, vad fan liksom. Det är lugnt. Nej, fett. Nej, det är fortfarande. Då är det 115 där. Ja. För nu går den för fort. Ja, exakt. Nej, det är inte. Vänta. Jo, det här låter ju rätt. Ja, nu är det. Bra. Fett. Nej, det är fortfarande off. Så ge mig bara en. Den är fortfarande off alltså. Jag ska vi måste du ha synkopen. Eller jag vet att eller inte synkopen men måste du ha metronom. Jag vet att det är mycket lättare men kör bara, nej, det blir lugnt. Men om du bara slaska in det liksom så kan vi göra vi ska ändå spela om det sen. Ja. Eller? Ja, vi kör. Varför? Solen. Everybody goes. Nej. Förlåt. Fan. Ja, jag ska köra lite. Ja, lite kortare. Ja, exakt. Undrar fan, börjar den på ettan nu? Den börjar på ettan. Everybody goes. Det blir liksom... Vänta, vänta, du vill fråga om inte... Låt mig spela. Everybody goes. Vänta, låt mig spela bara. Jag måste höra in den. Yes, utan jag fattar. Utan bara. Det här är skitsamt. Just can't get enough. Det är den så är liksom... i vägen liksom. Ja, den är i vägen. Vänta, vi gör så här bara. Vänta, förlåt. Så... Typ. Testa den, ja. Ja, testa den. Och så kör vi...
på Sture metronomet där. Ja, det är det. Okej. Okay. Det är den där som måste bort, vet du, där. Everybody goes. Det där. Everybody goes precis där. Exakt där. Get enough. Everybody goes. Hey. Det är bara exakt som jag rättar. Kan du ge mig klick bara? Ja, exakt, men det är fel, men det kommer. Okay. Det är okej. Okay. Det är nära ändå. Exakt. Nära nog. Okej, okay, räkna in och så kör jag inräkning sen kör den bara. Ja. Okej. Okay. Grymt. Ja. Okej, okay, då kör vi. Everybody goes. Fan. Det fan. Du behöver inte spela in Everybody goes. Ja, ah, jag var fan. Tjej, idioter. Kör bara. Ja. Tack alla. Everybody goes, hey now, what do you see? You think you're better than me if I wanna believe I am just a little bit of fire. Wanted to see I'm just a better than I've not been doing it wrong. What do you mean? Say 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 what do you mean? Okay. I know, can you believe like $20? $10 for that one. Yeah, goodwill. Yeah. Okay. Har du stängt av streamen? Nej. Kanske vi borde göra. Ja, det gör det. Vad gör stopp streamen? Jag skulle gissa det. Tätt. Okay, now we're gonna quit the stream for today. Bye guys, thank you so much. Jag ser vad du ska göra, du gör det.